vi var i final. Gunnar Fagervik och Albert Nilsson, vilket magnifikt radarpar. De hade varit bäst på plan i matchen mot glas och ram. Saken var klar, vi var i final. Nilsson ringer hem oss och jag, han måste gå av planen, vi ska hämta in hans dal. Våran final. Man skulle lämna in en laguppställning efter varje slutsignal. Och det hade vi gjort, men glöm bort mamma Albert Nilsson i våran rapport. Glas och ram, stad, våran final. Aldrig mera ska jag spela golf. Aldrig mera ska jag vara med i hockeybocken. Aldrig mera ska jag ha att göra med sånt folk. Aldrig mera ska jag spela golf. Ingen final, ingen pokal. Vi som hade segervind på catering och bokad festlokal. Det skulle bli press och någon läst, men det lämnades in en protest. Glas och ram stal våran final. Aldrig mera ska jag spela golf. Aldrig mera ska jag vara med. Drygt att gå med kryckor. Jo, det är det. Ska jag bära dem åt dig? Ja.